Två gånger om året kommer den ut, Maskinentreprenörernas konjunkturrapport MEKO. Rapporten är tänkt att visa hur branschen mår just nu och vart den är på väg. Rapporten är en konjunkturmätning som bygger på 80 intervjuer med maskinentreprenörernas medlemsföretag i olika storlekar över hela Sverige, jämnt fördelade över regionen. Och rapporten kommer ut i juni och december varje år och är en tidig indikator på hur marknaden utvecklar sig. Med oss här i studion idag har vi Jens Linderoth som är marknadsekonom på affärskonsulterna Navet och som är ansvarig för konjunkturrapporten MEKO som släpps just idag. Välkommen! Tack så mycket, tack! Den senaste rapporten som kom i december 2021, den visade på ett mycket bra läge för branschen. Framförallt var faktureringsläget och beläggningsgraden på de högsta nivåerna hittills. Saker som oroade var personalbrist och stigande priser. Sumpa brillorna, det är negativt. Om du tittar på den här nya MEKO:n som har kommit idag, kan du utläsa några tydliga förändringar på de här områdena sedan i december? Jo, men vissa saker kommer ju igen. Rekryteringssvårigheterna är fortsatt väldigt stora och har kanske blivit ännu värre. Vi kom från ett starkt läge och sen hade man i den förra rapporten ganska låga förväntningar inför våren och det var ett ovanligt svagt läge, men vi kom in ganska starkt. Det var ett positivt läge. Det har gått bättre än vad de intervjuade företagen väntade sig, vilket är trevligt. Och det kan man nog också se i hur byggbranschen har gått ändå här under det senaste halvåret och det senaste kvartalet, att det har varit ganska bra tryck ändå. Den här krigseffekten har inte hunnit få effekt riktigt ännu. Så att ett bättre läge än förväntat, men inget toppläge. Det är en försiktig optimism och man kan utläsa väldigt mycket i rapporten att det finns mycket utmaningar och man är påverkad av det som händer runt omkring i världen. Och inte minst så slår det ju till exempel på bränslepriser som jag vet att ni har pratat om rätt så mycket. Det stämmer. Och vilka utmaningar står branschen inför enligt den här senaste rapporten? Jo, man kan ju titta både interna utmaningar, externa utmaningar. Och på de interna så är det ju som sagt höga bränslepriser. Majoriteten av intervjuer menar att det är det största problemet. Sen är det rekryteringssvårigheter som har blivit ännu mer ansträngt i den senaste rapporten. Och sen också att försöka flytta över de kostnadsökningar som man har till beställare. Det är inte alltid så lätt. Så det är de kostnadsökningar, drivmedelspriser och rekryteringsproblem. Det är de interna svårigheterna man står inför. Sen har vi de externa och där har vi ju saker då som komponentbrist, långa leveranstider, stigande materialpriser som kan skjuta på projekt. Det kan bli för dyrt för vissa uppdragsgivare och byggentreprenörer, husbyggare och ta tag i sina projekt. Vi har en cementkris som inte är löst. Så att det är de externa faktorerna som kan påverka. Och det påverkar ju hela byggbranschen såklart. Det finns att ösa ur kan man säga. Ja, just det. Ja, precis. Men om vi tar ett stort grepp då, hur skulle du säga att branschen tycker att den mår enligt den här rapporten? Men man ser ju en väldigt stark optimism och man tittar på enstaka saker. Vi har ju det här MEKO-indexet som består av massa olika faktorer som vi undersöker. Och efterfrågan har ju ökat. Efterfrågan på maskinentreprenörernas tjänster är ju väldigt hög och den har ökat väldigt kraftigt. Så det är ju visar ju på behovet. Och ni är ju en viktig aktör i hela omställningen till ett grönare näringsliv och de investeringar som behöver göras med elektrifiering inom VA-sektorn, industrisektorn och infrastruktur. Så att det underliggande efterfrågan är ju väldigt stark och kommer att vara stark under många år säkert. Men nu har vi ju väldigt många faktorer som sätter en del käppar i hjulet, både hos beställarsidan men också på utförarsidan. Just det. Varje rapport har ju ett antal fasta temaområden. Anläggning, VA, gruvindustrin. Sen läggs fokus på ett eller flera extra teman i varje rapport. Till exempel rekrytering eller snöröjning. När det är så. Vilket eller vilka extra teman finns med i den här rapporten om något? Jo, bland annat har vi ju tittat på det här med omvärlden. Det som händer i omvärlden, hur det direkt påverkar entreprenörerna. Jag har varit inne lite grann på. Och där är det ju då till exempel effekterna av byggmaterial, höga byggmaterialpriser, långa leveranstider på komponenter till maskiner.
och drivmedelspriserna. Mm. Och det är ju omvärldsförändringar eller ja, effekter efter Ukraina-krisen och, men också energiomställningen och sånt där. Sen tittar vi på rekryteringsläget och vi tittar också på gröna omställningen, hur, vad det kan få för effekt och hur man upplever det, om det är en affärsmöjlighet eller inte. Så det är några sådana saker vi tittar på. Och på tal om den här gröna omställningen så har ju du vid tidigare rapporter nämnt att det kan finnas gröna investeringar att vänta relaterat till klimatförändring och miljösatsningar. Kan du utläsa något kring det i den här nya rapporten? Jo, men det är man ju väldigt medveten om, att det är en stor affärsmöjlighet och man är ju en viktig kugge i den här gröna omställningen. Och, så det kan vi utläsa av intervjun, att det är man väldigt väl... Det har man liksom en mental bild av, att det här kommer vara en stor affärsmöjlighet. Och det handlar som sagt om industri, energiförsörjning, energidistribution inom VA-sektorn och det som är kopplat till klimatet och så. Så där ser man många affärsmöjligheter, men samtidigt då så innebär det också effekter i form av högre drivmedelspriser, kanske en elektrifiering som inte alltid är så lätt. Förresten någonting som vi tittar på i förra numret, just det här med hur man ställer sig för att elektrifiera sin maskinpark och så, att det kan vara stora utmaningar i det. Så att det är både affärsmöjligheter men också en hel del omställningsutmaningar. Naturligtvis. Om vi antar ett lite längre perspektiv bakåt i tiden, går det att se några tydliga förändringar gällande de senaste åren, givet att vi har haft en pandemi? Börjar man se att de effekterna avtar, eller hur är läget? Ja, men då kan man nog säga att absolut. Vissa pandemieffekter som sjukskrivning och sånt, det har ju klingat av. Men sen har vi fortfarande pandemieffekter. Men Kina har stängt ner till exempel, vilket har fått de här effekterna av att vi har komponentbrist och långa leveranstider som påverkar företagen. Och sen har vi ju den här rekylen efter pandemin i form av en hög efterfrågan på material som har drivit upp materialpriserna. Så de effekterna ligger ju kvar. Sen får man säga också att under pandemin så var ju faktiskt byggsektorn en av de sektorer som klarade sig något bättre än många andra. Byggbranschen, det byggde sig på rätt så bra. Ja. Det var rätt många investeringar under pandemin. Så att där har man ju inte haft en negativ effekt på det sättet. Snarare är det kanske nu en negativ rekyl i form av stigande materialpriser och som sagt komponentbrist då när samhället öppnar upp. Är det någonting i den här rapporten som du upplever som oväntat? Jo, det var ju en oväntat stark uppgång i det här MEKO-indexet, de här konjunkturindikatorerna som vi tittar på, arbetsvolym, orderstock, faktureringsläge. Alla de var ju ganska svaga i förra rapporten, man hade ganska svaga förväntningar på det första halvåret, vilket vi reagerade ganska starkt på. Det gick ju mycket bättre. Som jag nämnde, det beror ju också på att byggbranschen och bygginvesteringarna klarar sig ganska bra under det senaste halvåret. Så det var väl kanske något oväntat. Sen är det väl kanske lite oväntat också att det, trots att ganska många företag som menar att man bara delvis kan kompensera sig för sina ökade kostnader. Ja. Och det tror jag ni har diskuterat tidigare, och det är ju såklart ett jätteproblem. Och det är viktigt att man kan hantera det så att man inte kommer på obestånd. Nej, det stämmer. Det har vi diskuterat här tidigare. Framförallt mindre entreprenörer kan ställas inför det problemet, att man faktiskt inte kan kompensera för de ökade kostnaderna. Vi nämner lite kort om hur underlaget till den här rapporten samlas in. Det är 80 medlemsföretag som ingår i en panel som genom telefonintervjuer får svara på ett antal frågor om hur de upplever sin situation idag jämfört med för 6 månader sedan och hur man förväntar sig att det kommande halvåret ska bli, och frågorna kretsar ju kring investeringar och efterfrågan på tjänster och så vidare. Men du nämner det här ME-indexet. Vad är det för olika? Berätta lite kort om vad det är för parametrar man tittar på. Ja, MEKO. Ja, där tittar man på, man ställer frågor kring hur faktureringsläget ser ut nu jämfört med för 6 månader sedan och hur man förväntar sig att det kommer att se ut framöver. Och samma frågor ställs då om orderstock, arbetsvolym, efterfrågan på tjänster, maskininvesteringar och några indikatorer till. Allt det sammantaget sen då blir något som vi kallar för MEKO, maskinentreprenörernas konfidensindex. Och där tittar vi på skillnaden, hur många som säger att det har ökat kontra minskat och hur många som tror att det kommer öka kontra minska framöver. Då får man ett index som allt över 100 är positivt och allt under 100 är negativt. Och tittar man, vi har gjort den här rapporten sedan 2015, där kan man ganska fint se då säsongsförändringar och konjunktursvängningar. Vi har säsongsförändringar i maj då man har ett positivare läge än man har i november för att man bygger mindre på vintern.
Och sen har vi också konjunkturförändringar. Då kunde vi se att vi låg ganska mycket högre innan pandemin. Sen hade vi lägre värde under pandemin och sen så har vi nu liksom studsat tillbaka något, men inte lika högt som innan pandemin. Och det är det fina när man gör såna här långa perioder. Man lär sig mycket av historien. Just och man det. Kan också ta lite, man ser någonstans var ligger man egentligen, i vilket läge ligger man. Precis, i ett lite längre perspektiv om man kan se vartåt konjunkturen barkar. Och på tal om det, men den här rapporten kommer ut var sjätte månad och tar pulsen på branschen och marknaden i ett till synes ganska kort perspektiv, men om vi lyfter blicken lite, och kan du se några megatrender då som påverkar branschen och på vilket sätt? Jo, men när jag tänker megatrender då tänker jag på sådana här som kanske inte är bara kopplat till byggbranschen. Jag tänker på sådana saker som klimatförändringar, till exempel, är ju en megatrend, en oroande megatrend, men som innebär en affärsmöjlighet och en, för er också att ni är en viktig kugge i det när det gäller att hantera klimatförändringar, både reaktivt och proaktivt. Att göra klimatinvesteringar som syftar till att förbättra klimatet, men också reagera på klimatförändringar som översvämningar och sådana saker. Så det är ju en megatrend. En annan megatrend tycker jag är den här som man börjar prata om, den här reurbaniseringen, att vi lever ett mer digitalt liv, och efter pandemin så jobbar vi inte alls på samma sätt. Många av oss i alla fall som har möjlighet att jobba på ett annat sätt. Vi kan bosätta oss längre ifrån från arbetet, kanske inte alltid i storstäder. Det sätter ju också lite nya krav, och kommer infrastrukturinvesteringar hamna framöver? Hur kommer de se ut? Men sen har vi andra trender, kanske inte megatrender, men trender som digitalisering till exempel, som ger nya möjligheter för i maskinparken, den gröna omställningen som leder till elektrifiering och nya drivmedel och sådär. Och sen en annan megatrend är ju såklart att vi har en befolkningstillväxt, för har vi inte det, då har vi inte så mycket bygginvesteringar heller. Då ska vi bara ta hand om det som redan är byggt. Så, och där har vi haft en stark befolkningsutveckling ett tag. Mycket har handlat om invandring från krigsområden och sådär. Den har mattats av något, men vi har fortfarande en befolkningstillväxt till exempel. Så där är några sådana megatrender som jag tror är drivkrafter för branschen och byggbranschen. Just det. Ja, precis. Vi var inne på det här tidigare, men att senaste vintermekon så uppgav ju bolagen, i motsats till vad som brukar vara fallet, att de förväntade sig en nedgång nu till våren. Ja. Du nämnde det lite. Kan du säga något mer om det där? Vad var det som hände? Ja, jag tror att det var förvånande att i förra rapporten att man mot tidigare säsongsmönster, så när man alltid förväntar sig då i november att i maj så kommer det gå upp igen. För då kom vi in i sommarsäsongen, och i förra rapporten så pekade allting på att det skulle gå ner, och man hade väldigt låga förväntningar. Jag tror att det har att göra med att man såg en kraftig inflationshöjning och att materialpriserna hade slagit igenom, och man var lite kanske osäker på hur konjunkturen skulle ta vägen. Men det gick åt andra hållet, det blev mycket mer positivt, och som sagt, det återspeglar sig också i de bygginvesteringar som gjordes under det senaste halvåret, och det påverkar ju det såklart. Och du sa tidigare också att det brukar vara så att man har en positiv förväntan på maj och sen kanske en lite mer negativ förväntan på november. Stämmer det även på den här framtidsindikationen ni har fått nu? Ja, just det. Och det är en viss avmattning, men det är mer en utplaning faktiskt. Och jag tror det beror på att vi hade, så det ser ut som det planar ut på en medelhög nivå. Så att vi har inte samma rekyl neråt. På grund av att vi inte hade så väldigt stark uppgång nu heller. Det är inte lika hög fallhöjd. Så att har vi tidigare haft det här så har det liksom planat ut lite grann mer nu. Och jag tror att det beror väldigt mycket på alla de osäkerhetsfaktorer kring konjunktur, kring hur kriget utvecklar sig, kring materialpriser, ränteutveckling, bostadsmarknad. Det finns väldigt mycket som är osäkert just nu. Ja, men verkligen, så är det. Blir lite mer svenskt lagom. Ja, just det. Ja, precis. Men det kanske är en miljö som är bra att jobba i också. Ja, precis. Blir lättare att planera kanske. Är det några andra resultat ifrån den här rapporten som du vill nämna eller förklara lite närmare för oss, som du har reagerat eller tänkt på när du har varit med i arbetet? Ja, nej, men jag tycker att vi tittar ju på väldigt många olika branscher, och det här med rekryteringsbehovet är ju någonting som man pratar om i väldigt många byggbranscher, men jag tycker det är särskilt starkt
hos er. Det är väldigt många som tycker att det är mycket svårt att rekrytera och hitta rätt sorts personal inom alla kategorier, oavsett om det är administrativa tjänster eller om det är maskinförare eller sådär. Så det är något som jag tycker sticker ut rätt så mycket. Och det är viktigt att komma till rätta med det såklart. Sen också att man är väldigt medveten om, som sagt, den här gröna omställningens kraft och hur den kommer påverka både positivt och, men också kanske osäkerhetsmässigt i branschen. Det är väl någonting som jag skulle vilja lyfta ut lite mer. Vi har redan berört det här med bränslepriserna, det är ju en aktuell fråga. Och du har nämnt lite om vad rapporten, att rapporten kommer in på det här, men är det något som slår igenom mycket i rapporten, tycker du? Ja, det är verkligen. Det är det absolut största hotet mot verksamheten just nu, som drabbar verksamheten direkt. Alltså. Och det är ju någonting som kommer utifrån egentligen, kan man säga. Men det är absolut, när vi frågar om de största osäkerhetsfaktorerna eller hoten just nu, så är det direkt det är bränslepriserna, för det slår ju direkt här och nu liksom, mot ekonomin. Och just det här svårigheten att kunna föra över de här kostnaderna vidare till beställaren, det är ett problem. Nej, alltså det sticker ut väldigt, väldigt mycket. Ja, just det. Den första rapporten, den publicerades, som du nämnde, då i december 2015, så ni har ju gjort det här ett tag. Varför är det viktigt att göra den här typen av rapporter? Vad finns det för vinster med det? Ja, människan är ju nyfiken och vill gärna, man vill ju förstå sin omvärld och man vill också kunna planera för framtiden. Vi gör ju många branschanalyser och sådär, och det är ju som sagt, det är viktigt att förstå vilka drivkrafter som påverkar situationen just nu. Påverkar det bara mig eller är det branschfenomen? Hur kommer det se ut lite grann framöver? Man måste ha en mental inställning och en viss handlingsberedskap för att kunna lotsa företaget framåt, och då måste man kunna se åtminstone ett halvår eller ett år framåt. Vad finns det för hinder på vägen? Vad finns det för affärsmöjligheter för mig att greppa i en tid som kanske känns pessimistisk eller jobbig, så finns det ändå saker att ta tag i. Så det är alltid viktigt att förstå sin omvärld och planera för sin framtid. Just det. Och när man har några år att gå tillbaka till, så har man ju också möjlighet att utläsa trender, precis som du sa. Sen är det ju så här såklart att för väldigt många, verkligheten är ju kanske den egna orten eller den egna regionen, och man är väldigt, såklart, man är ju väldigt beroende av vad som händer och de investeringar som händer på plats. Ja. Men vad vi beskriver här också, det är att saker som händer runt omkring till slut ändå tränger in i systemet och kommer att påverka antingen företagen direkt eller deras beställare eller i branschen i stort. Så att det är bra att hålla koll på det. Ja, det går liksom inte att ducka. Nej, just det. Nej. Förr eller senare så kommer det. Ja, så är det. Men om du lite kort ska sammanfatta resultaten ifrån den här sommarmekon som alltså släpptes idag. Hur mår branschen? Branschen har väldigt många spännande förutsättningar framöver, och det kommer att göras mycket investeringar, och man är som sagt återigen en viktig kugge i de gröna investeringar som ska göras framöver. Efterfrågan är väldigt hög, det syns tydligt. Men sen samtidigt så har vi väldigt orolig omvärld, och det är väldigt mycket som kan sätta käppar i hjulet, och det kan vi avläsa här lite grann, att efterfrågan är hög, men samtidigt så är man lite mer, man är inte så superoptimistisk kanske. Nej. Man är svagt optimistisk. Jättefint. Tack snälla Jens Linderoth för att du kom hit och presenterade den här alldeles dagsfärska konjunkturrapporten Sommarmekon som maskinentreprenörerna gör två gånger om året, i december och juni. Och vi vandrar vidare i dagens program.